Välkomna till Riks och varmt välkommen Martin Kinnunen. Tack så mycket. Du är ju miljöpolitisk talesperson för Sverigedemokraterna och du är dessutom ledamot av riksdagens EU-nämnd. Stämmer bra det. Och du, apropå EU, ja man talar mycket om EU just nu. Och en av de saker då som har varit aktuella under veckan, det var ju att i tisdags så kom det ett beslut i EU-parlamentet som gäller den här naturrestaureringslagen. Mm. Ska vi börja med att förklara vad det är för lag vi pratar om här? Ja, det var ju en del efter, om vi går tillbaka så några år, så efter, i samband med covid så presenterade EU-kommissionen den gröna given som det heter på svenska eller Green Deal som det heter på engelska. Och en del av det var ju klimatlagar. En annan del var ju sånt som hade med biologisk mångfald och miljö att göra och naturrestaureringslagen handlar ju då om biologisk mångfald och den här lagstiftningen har vi hållit på med och jobbat med i riksdagen i ett par år nu. Mm. Nu börjar man ju närma sig det absoluta slutet på, på förhandlingarna. Så att säga. Ja, du, när man läser vad det här handlar om så låter det otroligt ambitiöst och omvälvande. Om jag förstått rätt så är det så att det här ska bli en lag som ställer krav på återställning av 30 procent av medlemsländernas påverkade naturmiljöer fram till 2030. Det är ju snart. 60 procent fram till 2040 och 90 procent fram till 2050 återställa alla miljöer som har påverkats av människan. Hur tänker man? Ja, det är extremt ambitiöst. Ja. Det utgår ju delvis från olika beslut som har fattats på FN-nivå för att det finns sådana här koppmöten som har med biologisk mångfald att göra på FN-nivå där man också skruvat upp målen väldigt mycket och i Europa så vill man ju väldigt gärna följa allt det här. Mm. Syftet med detta är ju gott. Man vill ju försöka stärka biologisk mångfald, att vi ska ha livskraftiga arter och helt enkelt jobba jobba för en bättre miljö, så det är positivt. Mm. Det som vi ser som märkligt här det är ju att man väljer att medlet för att göra detta det är att återställa. Mm. För att vi kan ju se att ibland så kan det ju vara bra att återställa en miljö mm. från till hur den såg ut tidigare. Men ibland så kan ju det också vara väldigt dåligt för såväl miljö som kanske för livsmedelsförsörjning eller för skog och så vidare. Det, det kan få stora konsekvenser framförallt för ett land som Sverige som är väldigt stort till ytan. Har mm. man ett land som kanske inte har speciellt mycket natur då, då drabbas man inte så mycket. Om vi, vi är i Stockholm nu. Om vi sätter oss här på E4 och åker ner till Nyköping mm. så åker vi förbi mängder av stora åkrar, mm. skogar med planterade granskogar. Ska allt det där göras om nu? Ja, När man först läser det här förslaget så kan man ju bli väldigt, väldigt oroad och undra ja. om de är helt dumma i huvudet och det, delvis så, så är det ju så faktiskt. Sen finns det ju... Äh, en verklighet kanske också? Ja, eller ska jag säga. och länderna gör ju på olika sätt också. I Sverige så rapporterar myndigheter påverkad natur och jämför dem med förindustriell tid, så då går man till 1800-talet. Okay. Men sen är man kanske i Tyskland, ja, då tittar man kanske Kanske bara 30-40 år tillbaka. Mm. Och då blir det ju väldigt mycket färre områden som har påverkats av människan. Mm. Så att, kan vi ändra det där i Sverige så att vi inte tittar så lång tid tillbaka, ja, då får ju det här mindre konsekvenser. Mm. Så att Det är ju någonting vi kan göra. Men i, i grunden så, så är det ju ett, ett feltänk tycker vi. för att Man kan inte hålla på och försöka tro att allt ska bli bättre bara för att man återställer det. Det vore bättre att fokusera på att stärka biologisk mångfald och skapa mer livskraftiga naturmiljöer i länderna mm. än att rikta in sig på just ett medel. För det är det man gör Istället för att vi vill ju alla ha livskraftiga naturmiljöer. Vi vill ha god biologisk mångfald i våra länder. Mm. Men nu väljer man att rikta in sig på medlet just att återställa och det kan ju innebära att vi kanske har en, ett lantbruk, en lantbruksfastighet och där det kanske var en helt annan miljö för 50 år sedan. Mm. Men det kan vara ganska dåligt för miljön att återställa den. Mm. Det kan vara dåligt vad gäller klimatutsläpp och, och annat och det kan framförallt vara väldigt dåligt för vår livsmedelsförsörjning. Mm. Och hur har eh, ditt parti Sverigedemokraterna ställt sig till det här i EU-parlamentet? Och hur har svenska partier ställt sig i allmänhet? Här? Ja, det är alltid lite krångligt det är väldigt många olika omröstningar. Ja. Det, vi har en, en del i, i riksdagen eh, där vi försöker påverka regeringens ståndpunkt och sen så har man Europaparlamentet. Så det är lite rörigt, men man kan väl säga att de allra flesta partierna i Sveriges riksdag och Europaparlamentet har varit eh, kritiska. Okay. Eh, Möjligen att då Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Liberalerna är väl de som har varit mest positiva till den här lagen. Socialdemokraterna står någonstans och vacklar som de brukar göra mitt emellan. Ja, Men som du säger, det blir mer komplicerat när det har med EU att göra. Det har alltså fattats ett beslut i EU-parlamentet. Vad har det här för status nu? Vad kommer att förändras? Vem har det sista ordet här? Ja, Det är ju inte okomplicerat när man, när man tänker på hur man fattar beslut på EU-nivå. Men man, jag brukar ju tänka på det på ett förenklat sätt som att vi har en EU-regering, kommissionen och sen har man som två olika kammare i parlamentet. Ett med regeringarna från alla medlemsstater och så ett med den här direkt, det här direktvalda Europaparlamentet. Mm. Det som har hänt nu är att nu har man förhandlat dels i parlamentet, man har förhandlat med medlemsstaterna och kommit fram till en deal som man nu ska försöka justera, slutjustera i såväl parlamentet som i ministerrådet. Nu har de gjort den här slutgiltiga omröstningen i Europaparlamentet och de, de har sagt ja till den här rättsakten. Nu återstår fortfarande ett formellt beslut i ministerrådet då, där alla ländernas regeringar ska tycka till. Vi är inte helt säkra på hur det kommer gå. Det har ju varit mycket debatt kring lantbrukets villkor i Europa den senaste tiden vilket har skapat en osäkerhet i hur den här omröstningen kommer, kommer gå. Mm. För en av de som är kritiska i Sverige det är just då organisationen här LRF, Lantbrukarnas riksförbund och deras förbundsordförande Palle Borgström. Han sa så här till media. Vi förväntas nu tredubbla arealen betesmarker enligt lagen. Och Han menar att det är orealistiskt och han menar att det inte finns tillräckligt med djur för att upprätthålla markerna. Då tolkar jag det som att han tolkar det som att Sverige måste återställa en massa betesmark som har gått förlorad i och med att vi har effektiviserat mjölkproduktion till exempel. Ja, alltså kan man ju, det är precis så man kan läsa förslaget att vi måste göra detta och då har man ju inte tagit hänsyn till just att för att man ska kunna ha en betesmark så, så mm. räcker det ju inte med att hugga ner lite träd och sådär, utan du måste nej. ju ha kossor på den här marken också. Någon måste ta hand om kossorna, det måste finnas en marknad för det som kossorna då ska, ska skapa på olika mm. sätt. Så att, nej, man har ju inte tänkt igenom allting här. Nej. Det är ju mycket riktigt och LRF har ju påpekat hur enormt kostsamt det här kommer bli. Sen tycker ju alla, även LRF och vi, att det vore ju positivt om vi kunde återskapa mer betesmarker eftersom det är ju många som har växt, växt igen. Ja. Om vi har något problem med biologisk mångfald i Sverige så är det ju inte... Man läser mycket om problem i, inom skogsbruket. Mm. Tittar man på hur många arter som dör ut och var de här arterna har dött ut så är det inte, Sverige är bland de absolut bästa i hela världen här. Men där det finns lite arter som har dött ut så är det ju i, i jordbrukssektorn och det beror ju på att vi har mindre lantbruk idag. Mm. Så att Det vore positivt men 30 så där stora arealer, det, det kommer ju aldrig kunna hända. Min sista liksom, ämnesområde som jag tänkte jag skulle komma in på, det var ändå det här. För det är lätt då att sitta och klaga på det här. Men vi har ju alla ändå en bild av svensk landsbygd som levande ängar. Det finns olika blommor, bin, fjärilar och så vidare. Och det här måste ju ändå alla svenskar som älskar Sverige vilja värna. Absolut. Och den här biologiska mångfalden som fanns i vårt gamla naturlandskap. Så ja. Hur ska vi värna det här? Ja, man kan ju börja med hur vill EU värna ja. det här? Hur vill kommissionen mm. värna det här? Och då tänker man ju lite mer femårsplaner Sovjet. Man sätter upp massa siffror på var man ska komma och så kräver man massa saker av medborgarna och, mm. och då medlemsstaterna. Vi skulle ju hellre sikta på att Ja, hur kan vi stärka konkurrenskraften i lantbruket? Hur kan vi göra lantbruken mer lönsamma så att de expanderar, så att de använder mer jordbruksmark, så att de köper in fler djur till sina, sina jordbruksfastigheter? Ja, då får vi ju fler betande djur. Ja, då kommer vi stärka biologisk mångfald. Då får vi en win-win och det är, väl, det är den vägen vi vill gå. Försöka minska regelkrånglet, minska kostnaderna skapa förutsättningar för tillväxt inom lantbruket så vi kan försörja vår egen befolkning med mat. Då kommer vi också stärka biologisk mångfald. Det borde vara vägen framåt. Inte de här byråkratlösningarna att varje kommun i landet ska göra någon slags plan med hur mycket mark de ska kunna återställa som de i alla fall inte kommer kunna återställa på något rimligt sätt utan att någon kommer in med jättemycket pengar och betalar för detta. Alltså det som är märkligt när jag ska intervjua om det här det är att det här låter så otroligt orealistiskt. Vad, vad tror du att det kommer bli av det här till slut? Eh, av, eh, kommer det liksom försvinna upp, gå upp i luft eller kommer det på sikt ändå bli någonting av det här? Någonting kommer det definitivt att bli, det är jag fullständigt övertygad om. Sen är det så här med... Det som händer är att vi under flera år nu förhandlar om ny EU-lagstiftning. Sen kommer det här nu inom kort att eh, klubbas. Antingen så kanske det... Eh, om vi har riktigt tur så kommer medlemsstaterna att säga nej till det här. Ja. Det ska man väl inte våga hoppas på. Men sen kommer länderna då få utreda hur ska vi kunna göra nationell lagstiftning av den här europeiska lagstiftningen och då måste man utreda det. Sen måste myndigheterna försöka implementera det här. Det finns inte så mycket tid kvar till 2030, men det kommer väl ta något år. Men exakt hur det kommer bli, det vet vi inte. Och det, det är ju det som vi har jobbat med i riksdagen som jag också vet att nuvarande regering har jobbat med, det är ju att försöka ordna fram fler flexibiliteter. Att, ja, visst, vi har de här målen, men vi måste även bry oss om landets försvarsmakt. Vi måste mm. bry oss om livsmedelsförsörjning, vi måste bry oss om arbetstillfällen och så vidare mm. så att man skapar fler flexibiliteter. Så att det är mycket... Och sen så hänger det på hur implementerar man lagstiftningen? I Sverige har vi historiskt sett varit dåliga på detta. Vi har implementerat EU-lagstiftning på ett sätt så att vi gör det mycket svårare för oss än vad okay. det skulle behöva bli. Så att Det finns ju möjlighet här att det kanske inte blir jättedåligt om vi är ja, ja. duktiga på att implementera det här. Mm. Sen är det ju tragiskt att det kommer sådana här initiativ och sådana här beslut på EU-nivå som... Mm. Det blir ju inte bra. Det kan bli katastrofalt dåligt eller så blir det bara lite dåligt. Men man skulle ju hellre vilja att saker och ting kunde bli Bra. För många svenskar som älskar landsbygden, alltså man tänker ju gärna att det vore bra om det skulle vara möjligt, ekonomiskt möjligt, att, att driva småbruk igen. Mm. För det vore ju bra för, eller att människor kan ha några djur vid sidan av sitt vanliga ja. arbete och kunna tjäna lite pengar på det. Skulle det gå att på något sätt få in i det här? Jag Nej, så ja. Att... Ja, alltså, I de bästa av världen så vore det ju så men mm. det som allt styr, ju fler regler vi har för lantbruket, ju ja, ja. högre kostnader vi har, mm. allting går emot att, att lantbruksföretagen blir större och större. Ja. De små slås ut. Mm. Och det kräver mer och mer arbete? Ja, ja, så att vi går ju åt, åt helt motsatt riktning idag. Mm. Vi skulle ju vilja ha, ja vi, vi behöver helt enkelt vända skutan 180 grader och börja gå åt andra hållet. Färre regleringar, mindre kostnader. För idag om man ska kunna få ett, om man som mjölkbonde ska få allt att gå ihop idag, ja, då måste du ha ett en besättning med djur som är kanske fyra gånger så stor som fallet var för, för några decennier sedan. Annars ja. så går det inte att få någon ekonomi i det idag. Så att, mm. Vi går ju mot, allt blir ju större och mer industriellt tyvärr. Det är ju inte så människor vill ha det men Nej. Bland annat på grund av de initiativ som kommer på EU-nivå så går vi i den utvecklingen och det är inte heller bra för biologisk mångfald. Så att tyvärr så är vi på väg åt fel håll. Och vi måste nog börja med att försöka vrida skutan innan vi kan räkna med att den går åt rätt håll igen. Och Allra sist innan vi slutar, apropå det som vi pratar om nu, lantbrukarna. Vi har ju sett runt om i Europa, Frankrike, mm. Belgien, flera länder att vi har bondeuppror helt ja. enkelt. Kommer inte de länder, exempelvis Frankrike, som har en lätt upprörd bondebefolkning vara försiktiga med den här förändringen? Ja precis, det tror jag också. Det är därför det spekuleras att det här skulle kunna få nej i ministerrådet av tillräckligt många länder. Det vet vi inte ännu, men vi kan se att i, eh, i Bryssel så har man sent om sidor börjat vakna. Vi hade ju, det var ett möte med jordbruksministrarna i Bryssel här för någon vecka sedan mm. där kommissionen har kommit med förslag på hur man på kort, medel och lång sikt ska kunna minska regelkrånglet. Det här är ju banbrytande på det sättet att nu har man jobbat i flera decennier med att göra allt svårare, ja. fler regler och nu helt plötsligt så så kommer man med ett ganska ambitiöst paket med okay. frågor som man ska diskutera för att försöka minska mm. regelkrånglet. Vi får se hur det blir med det men absolut, även byråkraterna i Bryssel har uppmärksammat vad som håller på att ske. Så att Det finns definitivt ett fönster här för att kunna få se en utveckling i, mot någonting bättre. Mm. Det hoppas jag i alla fall. Ja. Jag tror vi slutar där. Det här verkar ju bli en jättestor fråga de närmsta åren. Definitivt. Ja. Martin Kinnunen, stort tack för att du ville komma till Riks. Tack så mycket. Och tack för att ni tittar på Riks.